Minä arvostan ruotsin kieltä, hyvin käyttäytyviä ruotsalaisia, suomenruotsalaisia. Meillä on mitään vastaan ruotsin kieltä, eikä millään tavalla tämä meidän blokki on vaan sitä pakko ruotsia vastaan. Här hösten har debatten om svenska språkets ställning i Finland gått het. Jos me ollaan nyt rehellisiä, niin Putte sanoi, että meillä pitää olla kaksikielinen palvelu. Kaikkihan sen tietää, että se ei pelaa tänä päivänä Suomessa. Kokottaa Kokkolan. Mutta jos voidaan palata, jos ei tuota. Olet varmasti. En ole. No, niin. En del vill avskaffa tvångssvenskan i skolorna, medan en del går så långt att de vill ändra vår grundlag så att svenskan inte längre skulle vara ett nationalspråk i Finland. Så vem är det som vill och vad? Och varför? Aktörer som har börjat tala för att man borde avskaffa den obligatoriska skolsvenskan till exempel. Och de aktörerna, det handlar till exempel om politiska partier, ungdomsförbund inom de olika partierna, Finlands näringsliv som alltså är en organisation för företagen i Finland. Så de kom i somras ut med ett utspel där de talade om att man borde avskaffa den obligatoriska skolsvenskan. För att de tyckte att företagen skulle behöva kinesiska betydligt mer eller spanska eller ryska med tanke då på Finlands export. Jag tror att det handlar om att det bland yngre finländare upplevs som tungt och besvärligt att läsa svenska. Och svenskarna har fått en väldigt dålig image. Man har talat om den så kallade tvångssvenskan, pakkoruotsi på finska, som egentligen nästan har blivit ett källsord. Det är mycket märkligt av den anledningen, för att det finns ju många andra ämnen i skolan som är obligatoriska, det vill säga som vi måste läsa. Vi har tvångsgymnastik och vi har tvångsmatematik och tvångshistoria och allt möjligt som är tvång. Men varför är det just svenskan som uppfattas som ett enormt stort tvång vid sidan av andra ämnen? Med tanke på Finlands historia så har svenskan haft en väldigt betydande den har varit väldigt betydelsefull för landet. Det är ju inte så att svenskan är ett främmande språk som där det är liksom en invandrargrupp som helt plötsligt har bestämt sig för att nu ska svenskan bli ett andra nationalspråk, utan det är de som har talat svenska har varit med om att bygga upp det här till en självständig nation. Och kanske det är här som själva hemligheten också finns till varför det helt plötsligt sker en massa saker, för att i opinionsmätningar, alltså i olika gallupar, så har det visat sig att sannfinländarna har ett väldigt brett stöd, överraskande brett stöd. Så att de övriga, ska vi kalla det etablerade äldre partierna som är kanske mera ansvarstagande, så har jag tidigare inte lyssnat på sannfinländarna utan slagit dövöra till. Men de märker att sannfinländarna får en ökad popularitet i och med att de bland annat har drivit krav på att avskaffa den obligatoriska skolsvenskan. Samma gäller, de vill minska invandringen. Det är till exempel ett annat sånt här tema som sannfinländarna har drivit. Dan Ekholm hoppas på att svenskan inte blir en valfråga i vårens riksdagsval, men samtidigt tror han att det är just vad den kommer att bli. Nå, åtminstone blir det en sannfinländarnas fråga. Sen så på andra sidan så är det med Svenska Folkpartiets fråga också. Svenska Folkpartiet har ju som en av sina viktiga uppgifter att driva svenska frågor, så att för dem kommer det helt säkert den här frågan att tas upp. Och med sannfinländarna sen är frågan hur mycket den kommer att debatteras bland de större partierna som Samlingspartiet, Centern, Socialdemokraterna och även kanske de gröna. Att hur viktig blir frågan om Finlands tvåspråkighet och vilken ställning kommer de sen att ta? Det kommer att finnas ett liv också efter valet. Men hur kommer svenskans framtid att se ut i Finland? Se on tärkeää, että ruotsi voi olla vahvana kielenä jossakin, jossa se toimii koko skaalalla, että se on myös hallintokielenä eikä pelkästään kotikielenä. Hotade kanske för starkt, men jag skulle säga så här, att man ska inte ta någonting för givet. Det tycker jag att den här senaste tidens språkdebatt har visat.
att det finns folk som ifrågasätter saker. Det är inte så att allting blir automatiskt bättre bara för att tiden går och vi har uppnått det här och så blir allting automatiskt bättre. Utan det finns rättigheter och demokrati och medborgerliga rättigheter måste ständigt försvaras även om man tycker att det är liksom självklarheter. Men det här året har visat att det är barnsligt att tro att någonting skulle vara självklart.